Ja, välkommen då Elin Engström. Och du är precis som Ingrid arkeolog, tror jag. Det stämmer. Nu vet jag, du har mig själv i alla fall. Ja, och du har också ingått i den kulturhistoriska forskarskolan. Ja, det stämmer. Och jag vet att du har arbetat med Eketorpsborg, projekten kring Eketorpsborg. Det stämmer. Så välkommen. Tack så mycket. Jag har tagit lite vatten i huvudet, tror jag. Så jag kommer prata fort, för jag vill säga mycket. Mina 15 minuter. Jag diskuterade i juni vid institutionen för arkeologi och antikens kultur på Stockholms universitet. Min avhandling som heter Eketorps väckningar, hur arkeologi formar tid, rum och kön. De flesta av er känner säkert till jättemycket om Eketorpsprojektet, men jag säger några korta meningar. Det ligger på Södra. Det startades av Mårten Stenberger via Uppsala universitet och gräddes ut mellan 1964 och 1974. Så hittade man tre bebyggelsefaser från järnålder och medeltid. Efter utgrävningen, så istället för att täcka över platsen, så rekonstruerade man platsen i full skala via Riksantikvarieämbetet. Så från mitten av 1980-talet och framåt så är det ett friluftsmuseum idag med friströvande djur, och det finns mängder av aktiviteter som besökare kan prova på. Idag så bedrivs museala verksamheten av Kalmar läns museum, och fram till faktiskt årsskiftet 2015 så hade Riksantikvarieämbetet ansökt för lokalen, och nu är det Statens fastighetsverk som har hand om lokalerna. På Eketorp så samlas olika vetenskapliga fält. Arkeologi, arkeologihistoria, kulturarvsforskning. Och i avhandling så undersöker jag därför överlappningen mellan de här fälten, med syftet att visa hur Eketorp som en museal plats, som arkeologisk och antikvarisk praktik och som arkeologisk text, hur de samverkar på olika sätt. Och centrala frågor arbetet utifrån är då vilka som är aktörerna som är knutna till Eketorp, och vilka praktiker har de samverkat för att skapa just den här platsen. De är ganska mångfacetterade. Hur har de här aktörernas relationer materialiserats på olika sätt? Både på platsen idag, men också i arkivet och genom vetenskapliga texter. Och med den här utgångspunkten så betraktar jag alltså arkivmaterial och dokumentationsmaterial från den arkeologiska utgrävningen på 60-70-talet som materialiseringar av olika arkeologiska och antikvariska praktiker. Och det sätt som de här praktikerna har påverkat arkivsammansättning är således det som jag ser som praktikernas materialiserade effekter. Vidare så utforskar jag hur de här praktikernas effekter då har effekter på strukturell nivå, hur de konstruerar tid, rum och kön. Och i den här presentationen så kommer jag fokusera på just några delstudier kring arkivet och ge några korta exempel på hur jag arbetar. Det blir mer kartonger med kina jobb. Och huvuddelen av det arkivmaterial som jag arbetar med då var fram tills ganska nyligen förvarat osorterat i 80. Det här är bara en bråkdel, det var ungefär 20 kartonger. Och det var då massa samlingar med papper, det var plastmappar, det var pärmar, anteckningsblock, manuskript, det var arkeologisk originaldokumentation, fältritningar, fältdagböcker, fotonegativ, affischer, det var kassettband, mötesprotokoll, ekonomiska redovisningar, kvitton, men också korrespondens och fotografier, ganska omfattande. Allt det där var då mer eller mindre organiserat. Och i första anblicken så var det här fullständigt kaosartat. Men materialet, det täcker alltså en stor del av både det arkeologiska arbetet och Riksantikvarieämbetets antikvariska arbetet. Så ja, ungefär 40 år mellan 1960 och 2000. Och för att kunna överblicka det här så arbetar jag med och inspirerades bland annat av Anders Helena och Johan Hegars arbeten om Olof Jansse. Jag vet inte om du kommer prata om det sen, kanske inte gör det. De närmar sig ett liknande osorterat arkivmaterial med en arkeologisk och kontextuell blick, där arkivets enskilda delar snarare än arkivet som text blir liksom huvudfokus. Och med en sån arkeologisk blick så medför att man kan vara observant på dokumentets materiella sammansättning. Så i arbetet med arkivet så upprättade jag inledningsvis en fältkatalog
där jag då stratigrafiskt arbetade mig igenom dem från toppen av kartongerna neråt och så beskrev jag handlingarna i dem. Sen använde jag mig av en fältdagbok där jag liksom beskrev lite närmare arbetet med utvalda delar av dokumentet. Där skrev jag också min egen tolkningsprocess och hur jag navigerade i samlingarna och varför jag valde att titta på vissa saker. Jag tog också omfattande digital fotografering. Sen att det egentligen är just digital fotografin som jag har arbetat med i analysprocessen sen. Och att arbeta på det här sättet då gör möjligt att urskilja både vilka aktörer som är kopplade till projektet men också finna olika typer av ledtrådar genom hur projektet har organiserats och genomförts. Så ska jag ge några kort exempel då. Och Eketorpsprojektet som helhet är väldigt starkt förknippat med Mårten Stenberger. Han startade projektet och han drev igenom det fram till 1973 när han väldigt oväntat avled strax innan utgrävningen avslutades. Men genom att titta då på små detaljer i det här osorterade arkivmaterialet så får istället hans fru Lisa Stenberger en avgörande och central plats, fast hon är egentligen ganska osynlig i de officiella publikationerna och de officiella källorna. Det är Lisa Stenberger som organiserar projektet, det vill säga Mårten Stenbergers korrespondens. Och sedan också sin egen korrespondens i ett flertalet välorganiserade pärmar. Det är bilden till högst upp till höger exempel på en sån pärm. Efter Mårten Stenbergs död så upprätthåller hon också mängder av korrespondens kring projektet. Och Mårten Stenbergs stora nätverk upprätthåller hon också. Hon organiserade också projektets ekonomi, vilket syns i väldigt tydliga kassaböcker. Så bilden är till höger där igen. Exempel på det. Och även på detaljnivå så ser man att Lisa Stenberger, alltså hon har rikligt med vägledande anteckningar och små lappar överallt som visar hur hon framhäver och upprätthåller en idealiserad bild av Mårten Stenberger projektet. Exempelvis genom att undersöka felaktigheter i tidningsartiklar. Hon kommenterar hur brev följs upp med olika typer av telefonsamtal. Eller helt enkelt att signalera att vissa brev som behandlar känsliga ämnen, som bilden i mitten då är ett exempel. Och det är viktigt här att poängtera att Lisa Stenberg, hon betraktar sig inte själv som en aktiv del i det här projektet, utan hon var snarare som en stödande person vid sidan om. Vilket det förtydliga hur arkiven kan sätta nytt ljus på inofficiella aktörer som ibland kan ha en väldigt avgörande betydelse trots att de inte syns i andra källor. Runt Mårten Stenberg under utgrävningen så tog en mindre grupp studenter plats. De blev återkommande platsledare och efter Mårten Stenbergs död så tog den här gruppen över ansvaret som projektledare för det vetenskapliga arbetet. De var alla unga män och med tiden så kallades de av Lisa Stenberg för Ekedoppspojkarna. Så vid sidan om de vetenskapliga publikationerna kring Eketorp så kom den här då slutna gruppen, den lilla gruppen Eketorpsfolkarna, bli alltså projektets huvudsakliga vetenskapliga författare. Men tittar man då på arkivet så visar det också, sammansättningen av arkivet visar hur det här projektet då styrdes intimt inom den här gruppen. Pojkarna de betraktade sig som projektets auktoriteter och det påverkar de vilka som fick ha tillgång till den arkeologiska dokumentationen. Och också vilka som fick vara del av den vetenskapliga publikationen. De var också ansvariga antikvarier för rekonstruktionsarbetet i Eketorp och Reviva. Så Eketorpsprojektet bedrevs närmast som ett då, citat, gentleman's agreement. Den här lilla gruppen pojkar och gemensamt kontrollerade Eketorpsprojektet. Och i arkivet så finns det då materiella spår av det här slutna arbetet. Det fanns gott om interna lappar med små hänvisningar till hur fältdokumentationen handskas mellan personerna, till exempel att man har tagit ut olika typer av negativ och sen vet ingen var de har tagit vägen. Man kan fråga Frans Härsen 1968 var de har tagit vägen. Det finns också ledtrådar till de sociala dimensionerna av hur det här projektet genomfördes. Bland annat till exempel genom att anteckningar på servetter och vinlistor de har placerats i pärmar med alla typer av vetenskapliga rapporter som den här bilden då i mitten.
Och 2013 då skulle det här materialet arkiveras och bilda då ett enskilt arkiv. Så efter diskussion med Per Dahl, där gör du, på enheten för arkiv och bibliotek, så fick jag möjlighet att ganska intensivt då avsluta mitt arkivarbete, för jag var i slutfasen med det. Och också utföra en arkeologisk utgrävning. Det är det som ni ser bilder av då till vänster, jag och Ingrid Berg som gräver ut två kartonger, eller en kartong där. Och genom att då upprätta, skära av en sida i arkivboxen eller arkivlådan och då rita av sidan genom en profilritning, så vill jag då illustrera kartongens innehåll. Så delar jag också upp innehållet i olika typer av kontexter som då reflekterar mer eller mindre då tydliga stratigrafiska sammansättningar. Och det är de som är utlagda då på den bilden till höger, de olika kontexterna. Så ett av resultatet av arkivarbetet det är att egendomsprojektet inte kan isoleras till en arkeologisk utgrävning med en efterföljande rekonstruktion. Utan istället så pågick det arkeologiska och antikvariska arbetet parallellt under lång tid. Det innefattade samma personer som samarbetade på olika sätt. Och det har pågått under flera decennier. Så den här arkeologiska utgrävningen, eller det som den här matrisen på sätt och vis vill illustrera, är inte att man ska inte betrakta det som att jag har grävt ut en kartong och sen så pågår en arkeologisk utgrävning och sen så blir det en rekonstruktion och man kan grävas ner i arkivlådorna och se den processen. Utan snarare precis tvärtom, att det här pågår parallellt och det är en ganska komplicerad process. Så det är det jag vill illustrera med den här matrisen och utgrävningen. En annan av avhandlingsbärande resultat är att projektet medlemmar styrdes av att just upprätthålla den här idealiserade bilden av Mårten Stenberger. Men också där projektet skulle skötas som ett slutet och intimt samarbete med en liten grupp forskare. Och det är det som jag menar egentligen det man kan se genom en sån här typ av utgrävning. Alltså att arkivets materialitet reflekterar helt enkelt hur det här projektet har skötts som en intim grupp och därför har fått den här väldigt bestämda formen som man nästan kan läsa då som en arkeologisk metod. Så att jag vill egentligen avsluta där. Jag har några så här poänger eller liksom som jag tycker man skulle kunna lyfta det vidare i forskning i alla fall. Alltså när utgrävningen gjorde jag i slutskedet av mitt arbete. När jag liksom, och det är egentligen en konsekvens av att arkivet skulle helt enkelt liksom arkiveras. Så jag tycker det skulle vara väldigt intressant om man istället för att ha det här som en illustration av ett analysarbete som man har arbetat en lång tid, alltså ha det egentligen som en hel utgångspunkt. Vad händer om man ska titta på arkivet på det här sättet, göra en utgrävning och sen aktivt analysera de här olika kulturlagren som man gräver ut? Det får ett framtida projekt visa tycker jag. Jag hade också kontakt med Anna Pettersson som var arkivarie under den här processen och vi diskuterade och hade många samtal om hur handlingarna omorganiserades och hur vad som gallrades bort i arkivprocessen. Så jag tycker det finns ett stort värde i att försöka hitta olika typer av samarbete mellan forskare och arkivinstitutioner just för att diskutera hur arkiven är en sån här process och hur den processen ser ut. Jag stannar där tror jag. Så tack Elin. Det är mycket pojkar i arkeologins historia. Är det någon som har någon direkt fråga till Elin så tror jag att vi hinner med det. Allt var glasklart. Snabbt. Då skulle jag kunna fråga någonting. Ja. Det är väldigt intressant och det är säkert en fråga vi kan återkomma till, men både du och Ingrid och andra, ni tar inte arkiven för givna så att säga, utan ni hittar nya sätt att söka i dem och leta efter saker som inte är så framlyfta, inte är så tydliga i arkiven. Det är ju intressant i förhållande till hur vi digitaliserar materialen idag till exempel, där man ju ofta, det är i alla fall min syn på det, man digitaliserar det här, de arkiverade materialen som de är så att säga. Rakt av med de system och klassifikationer och så som man har. Vad tycker du om det? Alltså,
Oj, vad svårt. Alltså någonting som jag tycker är väldigt tydligt i när det här blivit arkiverat, men som jag inte kunde utgå från när jag arbetade med det här, vilket man nu kan göra, när det är arkiverat, då är det uppstyckat på det sättet. Ekdoppsundersökningen är en sak, det är en samling, och Riksantikvarieämbetets rekonstruktionsarbete är en sak, där man verkligen kan gå in och välja vad man vill ha, för så fungerar arkivordningen. Och då går man ju miste om hur så att säga de här sakerna samverkar. Just i det här fallet är det väldigt tydligt att det samverkar. Så att, det finns ju inget hinder att man i en digitaliseringsprocess absolut skulle kunna utgå från hur en samling ser ut och just digitalisera med gem och med lappar och hur nu liksom, plast, också digitalisera plastmappen och sådana saker. Men det kräver ju att man liksom har tänkt sig att det är någonting som man också skulle vara relevant. Och det vet jag inte om man alltid tycker. Jag vet inte heller om alltså exakt hur Ekdoppsarkivet ser ut nu. Det kan inte jag riktigt svara på, för det är 200 volymer som vill lokala sig i det. Ja. Jag tror att det finns mycket möjligheter med just digitalisering, eftersom man egentligen kan skanna vad som helst. Tänker jag. Vi får nog faktiskt fortsätta nu, eller har du väldigt... Ja, nej. Alltså jag tänkte att jag skulle ta upp någonting om det här i slutdiskussionen till att bara skicka in. Så jag hoppas att det blir bra. Ja. Tack igen, Elin.